Tack så hemskt mycket och vad kul att ni tittar. Nu tänkte jag prata om någonting som ligger mig otroligt varmt om hjärtat. Och det är ju biologisk mångfald, en rikare trädgård. Det borde alla ha och det kan man skapa sig både i sin, om man har lyckan att ha en trädgård. Men har man en balkong eller någon annanstans där man kan hållas, alla kan göra skillnad. Och personligen så tycker jag att det har blivit så otroligt uppenbart. När man kommer till en ny plats där det är liv, det är dofter, det är ljud, det finns mycket olika slags växter, insekter, djur och så vidare. Att det är en mycket mer paradisisk plats helt enkelt. Så att jag hoppas att många kommer känna sig inspirerade nu och kanske vilja bygga in ännu mer mångfald och variation i sin egen yta helt enkelt. Jag tänkte börja med att prata lite grann om hur man kan tänka, hur man kan göra, vad är biologisk mångfald, vad är en rikare trädgård, praktiska saker, hur kan det se ut. Därefter så tänkte jag faktiskt bjuda på lite mer krasst listor på växter, på olika saker som man kan tänka, som man liksom kan checka av om man har i sin trädgård eller på sin balkong eller inte, eller om man vill sträva efter att få. Och sen tänkte jag som nummer tre avsluta med att prata om det här med olika konkreta förslag. Vad kan man göra för att då uppfylla alla de här drömmarna och bocka av de här listorna? Det finns både enkla sätt, snabba sätt, sätt som går att bara ta några sekunder eller rent utav du behöver inte göra någonting alls. Till lite mer avancerade saker som kanske tar lite mer tid eller som du kanske måste designa. Och allt däremellan. Och nu har vi ungefär 30 minuter på oss här. Och såklart kommer vi inte hinna med allt. Men ställ gärna frågor. Så ska vi besvara dem här efteråt. Eller på rikare trädgård såklart. Så kör vi igång helt enkelt. Och jag tänkte börja faktiskt egentligen med att fråga er en sak. Jag tänkte börja med att ställa en fråga. Det gjordes en studie för ett tag sedan. Som handlade om hur får man eller hur kan man skapa... Eller rätt sagt, vart finns den mesta biologiska mångfalden? Alltså, vart finns det störst biodiversitet? Man studerade tre olika trädgårdar. En trädgård där man helt enkelt hade tänkt väldigt mycket kring det här med att plantera in mycket växter. Man hade träd, man hade mycket tid på att sköta om sin trädgård. Att till exempel klippa gräs, att beskära träden och så vidare och så vidare. Trädgård nummer två, där gjorde man lite grann, men inte alls lika mycket som den här första trädgården. Ibland så krattade man lite löv och ibland inte. Och, ja, lite sådär, man hade lite halv mycket tid till att vara i sin trädgård och framförallt så att säga arbeta i sin trädgård. Och den tredje trädgården, där gjorde man faktiskt ingenting alls. Och då kan ni kanske gissa vad som hände, att det började växa mer och mer olika saker och såklart vissa också djur flyttade in. Men min fråga till er här som inledning är, vilken trädgård tror ni hade störst biodiversitet? Flest arter? Störst mångfald? Jag har ställt den här frågan till andra grupper och nästan alla gissar fel. Det är nämligen inte alls den kanske som man tror. Rätt svar, den som hade flest arter när man summerade efter ett år, det var trädgård nummer två. Där man gjorde lite granna, men inte där man låg i och gjorde allt för mycket. Där hittade man de absolut flesta arterna av både växter och djur efter det här året. Så det är ganska intressant att tänka att det kanske är så att människor inte alltid har så himla stor betydelse i det hela. Det är klart att vi har betydelse och att vi möts här ikväll och ska få massa idéer och exempel på vad vi själva kan göra, det är ju såklart viktigt. Men det kan vara lika viktigt faktiskt att inte göra någonting som att göra någonting. Och det tänker jag att vi också ska ta med oss och lite grann landa i. För det känns också, det känns härligt och bra och det gör att trädgård och odling, om man då ska prata biologisk mångfald i trädgården, också blir tillgänglig för så otroligt många fler människor. Det var ett sådant exempel. Och nu tänkte jag också att vi ska prata om, men vad är då
biologisk mångfald och rikare trädgård. Vad betyder det egentligen? Och vad är det man liksom vill med det helt enkelt? Jo, det är att man vill såklart bjuda in så otroligt många olika slags arter, olika slags insekter, djur, svampar. Att det ska finnas många, många arter såklart. Och hur gör man då det? Ja, ett enkelt sätt att förklara det på är egentligen att tänka att man ska skapa så stor variation som möjligt. Variation i både vad det gäller ytor, vad det gäller klimat, vad det gäller, alltså det vill säga allt ifrån att skapa både höjd i sin trädgård med hjälp av kanske träd, att skapa olika klimat, soligt, torrt läge, ett kanske lite svalare läge, ett skuggläge, en plats där det är kanske lite våtare, det ska finnas vatten och så vidare. Det är det absolut enklaste sättet att förklara det på, tycker jag. Variation. Skapa så mycket variation både i växtmaterial och saker du tillför helt enkelt. Då kommer du automatiskt faktiskt få en betydligt större mångfald i din trädgård helt enkelt. Men det här med variation, det handlar ju också om att tänka lite grann mer på att vissa saker som vi faktiskt också rensar bort, som vi tycker är skräp, kanske inte jag då, men många av oss gör ändå det. Man far till tippen med riset, med gamla stubbar, man fäller träd och transporterar man bort det. Mycket saker som i själva verket faktiskt skulle kunna verkligen vara till hjälp för dig i din eller till för dig och för alla som lever på ett eller annat sätt, oavsett om du är en människa, djur, insekt, växt, så kan det ha ett otroligt stort värde helt enkelt. Och nu är det ju så bra, tycker jag, att den här tiden på året, när det är så här mörkt i början av december, att vi har det här tillfället att samlas och prata om det här och bli inspirerade, inspirera varandra och komma med nya idéer och vara kreativa. Vi behöver ju någonting att se fram emot. Nu kanske vi har tiden att sitta och planera det här inför våren. Var ska vi ha den där fladdermusholken någonstans? Eller var ska vi ställa den där stubben som vi har sedan vi fällde trädet? Och så vidare och så vidare. Det är nu vi har den tiden. Och det känns så himla fantastiskt kul och spännande att sitta och få planera sin trädgård. Eller sin balkong just nu. Så här, den mörkaste delen i december helt enkelt. Strax innan ljuset vänder åter. Man kan också tänka, när det handlar om olika saker man kan göra i sin trädgård, så är det ju egentligen, precis som jag sa tidigare, det är precis lika viktigt vad du gör som faktiskt vad du låter bli att göra. Och en sån enkel sak är ju faktiskt att bara låta bli att transportera bort alla de där sakerna som vissa kanske anser som skräp, som löv eller som grenar och annat, när du beskär din äppelträd kanske i vår eller så. Det är ju fantastiskt material. Det kan ju skänka både mat, det kan skänka boplatser, skydd och så vidare. Möjligheter för vissa djur och insekter att övervintra och så vidare. För det är ju det handlar om, att bygga in i sin trädgård för att få en stor mångfald. Det handlar ju om att bygga in olika slags element som både ger mat till djur och insekter till exempelvis. Som ger vatten. En trädgård utan vatten, det är, alla behöver vatten, både växter och djur som bekant. Och vatten kan man faktiskt på många enkla sätt, på en balkong, också lätt tillföra i sin odling eller vad man nu har där. Men också att erbjuda skydd. Skydd är jätteviktigt för många djur för att kunna klara sig och överleva. Såväl som boplatser. Var ska de föröka sig? Hur ska de... Ja, det är som sagt var många sådana saker som man faktiskt ska tänka på. Så alltså mat, vatten, skydd, boplatser och platser för övervintring. Vi kan räkna på många fler, men de fem i alla fall tycker jag är en del av den basen som är viktig att få med sig när man pratar om rikare trädgård. Då kan man hjälpa till med det på olika sätt. Då har man kommit väldigt, väldigt långt och har hjälpt till väldigt, väldigt mycket. Som sagt var, att spara grenar och ris och så vidare kan verkligen, verkligen innebära väldigt stor skillnad för många
djur och insekter. Och till exempelvis så är det faktiskt, har det visat sig väldigt, väldigt viktigt att om man har en trädgård så kan det vara av ett otroligt stort värde att man har ett väldigt stort träd om man har den möjligheten. Det kan ju vara svårt att plantera ett väldigt stort träd. Men att då tänka efter verkligen i förväg innan du fäller den där jättestora tallen eller vad det är som du har. Därför att just ett stort träd som har en lite tjockare stam erbjuder saker till djur och insekter på ett sätt som är väldigt, väldigt värdefullt. Det gäller faktiskt också gamla träd som kanske har döda grenar eller ihåligheter i stammen. Det är sådana viktiga platser. Så spara dem också. Det är såklart är det så att det kan riskera att bli farligt, att det kan falla över någon som får i huvudet. Så det är klart att man då måste kanske fälla det där trädet. Men den stocken då, låt den ligga kvar därför att död eller förmultnande ved är också otroligt viktiga boplatser för många insekter till exempelvis. Så både döda material och levande material, alla är så att säga lika viktiga i det här också kretsloppet som man bygger in. Och där faktiskt människan är faktiskt bara en liten del av det här stora komplexa som alla behövs. Jag tror ibland att man överskattar sig själv lite grann att man måste så att säga sköta om sin trädgård eller ta hand om sin trädgård eller vårda sin trädgård. Men du är precis lika viktig som alla andra som lever och bor där helt enkelt. Så länge det är balans. Och det är ju det man också vill uppnå. Balansen när man pratar om en rikare trädgård eller biologisk mångfald. För det vet alla som har fått in en invasiv art i sin trädgård. Det kan ju handla om allt ifrån parkslider till rådjur om man ska vara hårdare lite eller mördarsniglar. Så blir ju den här fina balansen, den blir liksom satt ur spel därför att det är någon art som tar för sig för mycket på bekostnad av andra. Så det är också väldigt viktigt att man tänker på innan man bestämmer sig för att plantera en växt till exempel som riskerar att ta över faktiskt hela trädgården. Så lika viktigt som död ved är så är det också viktigt med levande träd. Och stora levande träd som har till exempel lite röta, håligheter i stam och annat är också jätteviktiga för mångfalden helt enkelt. Så låt död ved ligga kvar eller stå kvar. Det är en sån här jätteenkelt knep att börja med helt enkelt. Sen är det många som kanske känner till det här med att det har varit väldigt populärt nu under lång tid, tack och lov, att det här med att skapa en liten äng i sin trädgård. Och då kan det ju vara så att man, med blommande växter, och då kan det ju vara så att man känner, oj, det kanske är lite övermäktigt med att bryta upp hela gräsmattan och skapa en äng av det. Men det gör, bara du väljer att kanske göra en kvadratmeter så gör det stor skillnad. Så ängar är såklart med ängsväxter, med inhemska arter, blommor, blåklockor och så vidare, klöver. Det är ju såklart en väldig tillgång i en trädgård. Och när vi pratar om det, så det är klart att många känner ju till och kan tänka just vad det gäller de här pollinerarna. Det är många som, det har vi ju lyfts väldigt, väldigt mycket det här med hur bin och humlor, fjärilar vill ju många ha i sin trädgård. Men precis lika viktiga som dem är ju faktiskt även tvestjärtar och spindlar och alla andra kryp som finns i din trädgård. För jag kommer återkomma till det. De gör också jättemycket nytta. Kanske saker som du aldrig har tänkt på. Och om du tar bort eller slår ihjäl en spindel så kanske du, eller flera, så kanske du liksom lite rubbar den där balansen och det kommer du få äta upp. Det lovar jag dig, för då kommer du börja behöva jobba i motstånd istället för medvind. Och det är mycket, mycket tuffare. Och ger heller inte lika mycket tid för njutning heller kvar till dig att bara vistas och vara din trädgård på ett njutningsfullt sätt. Det är klart att en gräsmatta är bättre än en betong eller en stenöken. Det tror jag de flesta förstår. För det är ju trots allt ett växande material. Det är grönt. Regnvatten kan rinna undan och så vidare. Men
Du tänk också på att du faktiskt också kan skapa gröna ytor på många kanske tak. Det kan vara ett bodtak, gröna tak överhuvudtaget eller blommande tak. Det finns många fler ytor än just bara den där gräsmattan. Och sen om det är så för dig att du gärna vill ha en bit gräsmatta och klippa den regelbundet därför att du älskar att spela krocket eller vad det nu kan vara. Det är klart att du ska ha det, men man behöver inte välja antingen eller. Man kan välja att ha en bit gräsmatta och ha en liten bit äng eller oklippt. Det gör också väldigt stor skillnad. Så det är oftast inte antingen eller. Du kan göra skillnad på väldigt, väldigt små sätt som blir väldigt stor skillnad i resultat. Förutom det, jag kom ju in på det här med hårda ytor, så är det ju faktiskt så också att hårda ytor, om man tänker sig stenar och berghällar och annat som också kan finnas, det kan ju också ha en funktion för en rikare trädgård. Det kan till exempelvis bidra med boplatser eller det kan bidra med ett annat mikroklimat. Om du har en berghäll så värms den upp och bunkrar, eller stora stenar bunkrar värme under soliga dagar som ger ett jämnare klimat, vilket i sin tur skapar ett annat typ av miljö för andra arter kanske än den platsen där det är mindre varmt. Så när jag säger hårdlagda ytor så kan det ju också finnas en poäng i, trots allt, att ha stenar på vissa platser eller olika gabioner är ju många som använder nu, lite mer starka i sitt formspråk. Så att stenar, det är inte så per automatik att stenar är dåligt. Vad man däremot vill ifrån, det är ju långa, stora, hårda stenlagda ytor. Och det, för det är ju en helt annan sak. Och det har ju också väldigt svårt att suga upp regnvatten och annat. I övrigt så är det ju, när man pratar om en rikare trädgård eller en stor biologisk mångfald i sin trädgård som har mycket variation, då kommer man ju till det faktum också att det här med gift och gödning, hur ska man göra med det om man gillar att odla olika saker? Och direkt är det ju väldigt smart att välja bort konstgödsel då till exempelvis. Och alla slags bekämpningsmedel. De blir heller inte riktigt lika nödvändiga om du... Det är det som är så himla intressant i det här. För odlar man en rikare trädgård, bokstavligt talat, då får man också hjälp i sin så att säga skadedjursbekämpning. Så om du låter bli att slå ihjäl den där getingen så får du faktiskt hjälp av getingarna som matar sina nymfer till exempelvis med kålfjärilslarver. Eller faktiskt krossar de här små bladlössen också och ger som mat. De har också en funktion. Så det gäller verkligen att tänka efter före innan man tar bort det som man kanske först spontant tror är ett skadedjur. Som i själva verket är ett fantastiskt viktigt nyttodjur som kan hjälpa dig jättemycket i din odling. Det har varit väldigt tydligt för mig när jag startade odlingen på Tyresta i Tyresta nationalpark i år. Där fanns det ju ingen på det sättet odling tidigare. När man odlar utan gifter, till och med utan sådana ekologiska gifter kan man kanske inte säga, men ekologiska produkter som man kan faktiskt använda för bekämpning av till exempelvis kålfjärilslarver. Det betydde att när jag då struntade i att använda några produkter överhuvudtaget, vips så kom sparvarna dit till exempelvis. Och nu vet jag att Anders ska prata jättemycket mer om fåglar här framgent. Men de kom och trivdes med kålen och hjälpte till helt enkelt att äta upp de där larverna som annars skulle ha ätit upp kålen. Och då hade det blivit mindre kål för oss att skörda helt enkelt. Så att, tänk efter före innan man gör något förhastat helt enkelt. Det är ett sånt där bra tips. Sen är det också det här med häck och buskage och sånt där. Det är också någonting som är väldigt, väldigt viktigt i en trädgård med stor biologisk mångfald. Och det är ju just därför att de erbjuder både boplatser och skydd. Och kanske om det är en häck som har bär eller frukter som aronia känner kanske många till, så finns det ju också mat där för djuren att äta. Så att, tänk efter när du har din häck, så att säga, om du har en buskage eller kan plantera in mer typer av sammanhängande buskage. Var rädd om det. Det är så otroligt värdefullt. Sen är det ju också det här med att ha ostörd jord under träd eller buskar.
Det är så himla viktigt. Om man tänker efter, i naturen så är ju jorden aldrig bar. Och precis på samma sätt är det i en trädgård om man vill kunna få en större mångfald där. Att låta löven ligga kvar eller åtminstone kratta in dem möjligtvis då under buskar och träd. För där under blir det, förutom att det blir en fantastiskt fin jord med en fantastisk struktur när de här löven bryts ner, så är det ju också platser och möjligheter för djur och insekter att kanske övervintra där eller på annat sätt söka skydd. Så det är också en sån här grej att liksom bocka av helt enkelt. Ostörd jord. Kratta inte för mycket. Lägg den tiden på någonting annat helt enkelt. Det här med vatten är ju också en sån här superviktig grej. Och har man inte, alla har verkligen inte möjlighet att bygga en, eller gräva en damm eller så om man har en trädgård. Men man kanske kan ställa ut ett fat med vatten. Eller på balkongen. Det gör också väldigt stor skillnad. För vatten behövs och många tänkte nog särskilt kanske på det sommaren 2018 när det var sån en otrolig torka. Och man kunde se väldigt enkla sådana bara fat med där man hade lagt lite så här spelkulor. För det är också viktigt, om man ställer ut ett fat med vatten, lägg i någonting, ett blad eller liksom någon sten eller någonting så att djur som kommer och insekter kommer inte trillar i och drunknar. Så att de har möjlighet att ta sig upp och ta sig ur därifrån. Och som sagt, det behöver inte vara så avancerat. Det kan vara en vackert fat med vatten. Men vatten är en sån superviktig grej för att hjälpa till och skapa större mångfald. Helt enkelt. Och sen är det såklart bra. Har man möjlighet att göra någon del av sin balkong eller sin trädgård. Där man invid vatten skapar någon form av liten våtmark. Så är ju det också otroligt viktigt. Och för alla insekter och myggor som är så viktiga. För återigen, myggor, har vi inga myggor så blir det liksom ingen mat till många fåglar och så vidare och så vidare. Så att allting behövs helt enkelt. Man brukar också säga att det här med att ha näringsfattig jord eller grus eller sten och så vidare i sin trädgård eller på sin balkong också är viktigt. För det är också så att det också kan vara en miljö där faktiskt både vissa djur och insekter trivs och vill vara. Så gör gärna en liten del som är just så, som kanske är lite sand eller ett lite torrare mikroklimat helt enkelt. Som det blir när det blir varmare. Tänk på att skapa en variation i din trädgård med både varma platser, kalla platser, höjdmässigt och så vidare och så vidare, så kommer du få in automatiskt, utan att du planterar in eller på annat sätt, kommer automatiskt få in många fler arter i din trädgård. Och självklart är det så att har du en stenmur, det är ju helt fantastiskt om du har det just där du bor eller i närheten. Återigen, boplatser, skydd, allt har betydelse helt enkelt. Sen förutom det så kan man naturligtvis också bygga en massa saker som till exempelvis olika slags holkar. Men tänk då på att det är ju faktiskt inte bara den här standardiserade fågelholken. Och det här tror jag Anders också kommer att prata med oss snart. Utan tänk på att bygga många olika sorters holkar. Eller när du planterar in en växt, en art av någonting. För det första bör den gärna vara inhemsk eller trivas att växa i just det klimatet där just du där du just befinner dig. För annars, dels så blommar den kanske, om det är en blommande växt, blommar det kanske inte just den tiden som just de insekterna eller pollinerarna som kanske eventuellt skulle varit intresserade av den här, de kanske inte ens hade kläckts då. Så tänk gärna på det och att plantera in gärna en större, istället för att bara plantera in en art och många exemplar, vilket kan vara jättetjusigt med stora lavendelplanteringar och lavendelfält. Men om man tänker efter kan det vara faktiskt betydligt bättre att välja 10 olika sorters lavendel. Du får en mer blomning som sträcker sig över längre tid och så vidare. Vilket också hjälper till att fler hinner hitta dit och hinner finna mat och så vidare. Så att en mångfald i arter också, både vad det gäller djur och växter, det är också viktigt att tänka på. Jag tänkte visa er en sak.
Jag brukar som sagt vara den här tiden på året tycker att det är toppen att göra, och nu får ni inte skratta, men jag gjorde en väldigt, väldigt enkel skiss här. Vad jag vill säga med den är att jag skulle vilja att alla som är intresserade efter det här, den här sändningen, att ta gärna tid och passa på att göra en form av skiss över just din yta. Kan vara balkongen eller trädgården eller vad det kan vara. Och inventera. Inventera vad som finns där nu. För sen, när du har gjort det, då kan du enkelt skriva en liten lista på, eller bara helt enkelt rita in eller skriva som förslag här på kanten. Jag vill också plantera in det här, eller jag vill också bygga det här. Och helt enkelt utnyttja den här tiden nu under vintern till att göra just din egen planering och drömma dig bort i allt som du kan skapa. Och som sagt var, den här är ju inte särskilt vacker, men det behöver inte vara. Den här är ju till för dig och för dina tankar och idéer för vad du vill åstadkomma. Och det här är bara precis påbörjat. Men utifrån vad som nämns här i den här, ja, ikväll här, så passa på, lägg till en massa saker och placera in, kanske placera om. Men börja forma din egen, så att säga, lilla karta med vad du vill att din odling eller trädgård eller balkong ska komma att bli. Och som sagt var, tänk på variation. På höjd, på ytor, på material, på olika växter och allting. Så har du kommit väldigt, väldigt långt. Och som sagt var, inventera och sen addera. Inventera på en skiss, addera vad du vill ytterligare få till helt enkelt. Jag tänkte visa också, ofta så gör man ju väldigt mycket saker. Och apropå vad jag sa tidigare, det här med att det kan ibland handla lika mycket om vad du inte gör som vad du gör i din trädgård för att skapa biologisk mångfald. Till exempelvis, det här är en enkel sak att visa på. Många klipper ner sina perenner, alltså sådana växter som kommer tillbaka år efter år, fleråriga växter, på hösten. Och det är också sån här, det är många som alltid har gjort det. Man gör det för att man tycker kanske att det ser snyggt ut, man krattar undan löven och så vidare. Så vidare. Men om man låter såna här frökapslar till exempelvis stå kvar, i det här fallet jungfrun i det gröna heter den här blomman, Nigella, så är det ju så att den här, förutom att växten skyddas mycket mera, den kan vissna ner naturligt och gå i vila, och när bladen och det vissnar och lägger sig på marken så skyddar det också jorden, skapar boplatser och så vidare och så vidare. Men också de här små kapslarna, här i finns det ju, ja, frö. Det är precis som vi människor som älskar att äta. Många tycker om att äta solrosfrön och det är nyttigt med olika slags nötter och så. Det här är ju också mat för någon. Så det är också viktigt att låta såna här frökapslar stå kvar. Att inte ta bort dem. Möjligtvis samla lite frö. Det tycker i alla fall jag är väldigt kul och viktigt att göra. Men spara resten på sin plats. Så hjälper du till att till exempelvis fåglar kan hitta sin mat. Nu vet jag inte exakt vilka djur som kanske just gillar de här jungfrun i de gröna fröna. Men det är viktigt med att spara och inte klippa ner. Det är sånt där enkelt tips. Och som här till exempelvis, här får den här lilla krukväxten illustrera. Den fäller sina blad och de låter jag ligga kvar här. Så att det skyddar ju då som sagt på jorden, och det skyddar också mot uttorkning. Det här är ju en inomhusväxt hos oss. Och det skyddar mot uttorkning, men det skapar också bättre jordstruktur. Och ute i naturen så kan det här då, även sannolikt i den här växten, så finns det säkert massa saker som bor här under. Så här kan man absolut också jobba inomhus. Man behöver inte bara tänka att skapa mångfald utomhus är bara viktigt, utan du kan också jobba på det här sättet och underlätta för dig själv även inomhus. Det är faktiskt väldigt bra. För till exempelvis, om du har mycket spindlar, så visste du kanske att de faktiskt, spindlar äter faktiskt mer kött i världen än vad alla människor gör. Och det är bara, det är ju så här fantastisk grej. Och vad äter de då? Jo, de äter sådana saker som vi kanske inte vill ha hemma hos oss. Till exempelvis silverfisk. Så
Tänk på det innan ni bannar spindlarna. De är så otroligt viktiga. Det var det så långt. Vad det gäller också det här med att få att det här med mat för växt eller för djur och insekter, så är det ju viktigt att tänka på att försöka att skapa och ge mat under så lång tid av säsongen som möjligt. För det är ju så trots allt att har du bara några få växter i trädgården så blommar de kanske en väldigt kort tid. Men genom att planera in olika saker som blommar både under vår, under sommar, under höst och så vidare, då kan du också verkligen få flera, till exempel fjärilar eller bin eller humlor, att hitta just till din trädgård och hjälpa dem helt enkelt. På våren till exempel är ju säljen en sån där superviktig växt. För de tidigaste bina som älskar säljblommor. Men även päronhyacint och skilla och de här som absolut går fint att plantera i, eller sätta i en kanske kruka på terrassen eller balkongen. Även körsbär, äpple, plommon, alla de här klassiska liksom bär- och fruktträden är ju också superviktiga. Ger både mat och skydd och så vidare och så vidare. Ger mat till bin och humlor och så. Men icke att förglömma också alla vilda växter som smörblomma, hundkex, blåklocka. Också lika viktiga. Så att spara gärna så mycket sådana inhemska arter som du någonsin kan. Och klipp inte ner på våren. Vänta lite med gräsklippningen tills att det har hunnit blomma över åtminstone. Och kanske allra helst innan det har hunnit frö av sig då, kan man ju tycka. Och då får du kanske vänta någonstans i slutet av juli innan du kanske slår ditt gräs eller klipper det för första gången. Så tänk på att alla de här tidigblommande sakerna, även maskros, styrmorsviol, alla de är också väldigt, väldigt viktiga. Hela listor kan jag hjälpa till att förmedla här i efterhand. För de hinner vi kanske inte gå igenom här nu. Men det är jätteviktigt att tänka in hela säsongen. För sen under sommaren, då har vi mycket mer sådana här örter som timjan, oregano, akleja, rosor och så vidare. Att det finns under hela säsongen helt enkelt. Och även under hösten så har vi ju mycket som, i alla fall här i Stockholmsområdet kan man, där jag odlar mestadels, så är det ju mycket sådana rosenflockor och sådana andra rudbeckior och sånt som verkligen många pollinerare söker sig till, så är ju det helt, helt fantastiskt helt enkelt. Och jag skulle vilja avrunda här nu med också att bara lite granna säga, ge lite idéer för hur man kan göra både det enkelt för sig och göra stor positiv skillnad. Eller saker som man kanske behöver jobba lite mer på om man är intresserad av att kanske lägga lite mer tid och kraft på att skapa biologisk mångfald. Det allra enklaste är ett, som sagt var, gör inte för mycket. Sluta att kratta bort alla löv. Det är ett superenkelt tips. Sluta klipp all gräsmatta, också ett jätteenkelt tips. Åk aldrig iväg med det du har beskurit bort från äppelträdet, utan låt det stå kvar. Låt helst ett helt dött träd stå kvar eller ligga kvar på tomten om du har en trädgård. Helt enkelt skippa och gör jätteskillnad. Klipp inte ner perennerna. Ta inte bort frökapslarna. Det är den enkla varianten och som också är så himla viktig. Den lite mer tidskrävande varianten, det är det att du kanske, om du suger på att bygga stenmur eller gabioner, så gör det. Det kommer också betyda stor skillnad. Eller plantera den där häcken som du har tänkt göra länge. Gärna långarna, minst 5 meter åtminstone. Men buskar är också viktiga. Men lite mer större projekt. Eller snickra de där fladdermusholkarna. Ta tid att helt enkelt jobba på olika sätt. Och är det så att du har ett ordningssinne som säger nej, jag kan inte se så mycket olika arter, det blir så rörigt i mitt huvud och det så. Du kanske kan ha en äng, men du kan ha en del gräsmatta som du klipper. Och du kan vara noggrannare kanske med kantskärningen mot rabatten, så att du ändå får de här raka linjerna. Eller klipp den där häcken väldigt liksom strikt. Så får du ändå, du har häcken kvar där. Kanske hagtorshäck eller vad vet jag, avenbok. Den finns där, men den får renare linjer och du kan känna dig lugnare. Men den erbjuder samtidigt skydd och boplatser och så vidare. Och i vissa fall också såklart
såklart mat till djur om det är en sån typ av häx som har rovni och annat. Så att det finns knep. Gillar man inte att det ser för ostädat ut, som visserligen är bra, så kan man ändå hitta sätt. Man kan bygga en vacker kompost där man, för kompost är också så här viktig plats för växt eller för djur att, och insekter. Hänga in den på ett vackert sätt eller bygga en vacker mur runt, så kanske det känns bättre och mer städat för ditt öga också. Och med det sagt, för det finns så otroligt mycket mer som jag skulle vilja prata om här nu. Men vi är fler som ska prata och jag hoppas att det här åtminstone har gett inspiration och kanske satt igång lite mer tankar, idéer och så vidare. Så vill jag tacka här för mig och